Det handlar om Frankrike igen, som ju är i sorg efter terrorattacken i onsdags då tre beväpnade gärningsmän ju stormade in på den franska satirtidningen Charlie Hebdo och redaktionen och öppnade eld. 12 personer mördades och satirtidningen är ju känd för att publicera kontroversiella karikatyrer, bland annat på profeten Mohammed. Och nyligen publicerades en liknande som föreställde en IS-ledare. Vi har med oss konstnären Lars Vilks som själv lever under hot efter att ha provocerat islam. God morgon, Lars. God morgon. Vad var din spontana reaktion när det hände i onsdags? Ja, alltså efterhand så kom ju själva vidden upp av attentatets omfattning. Alltså, så att man förstår att det handlar om massaker. Alltså. Och att det var så specialinriktat och att man hade den kunskapen. Jag hade ju träffat en av redaktörens medlemmar där som ju lyckligtvis överlevde eftersom han var på resa i London. Gérard Biard. Och han berättade ju att om man skulle komma och hälsa på Charlie Hebdo skulle man komma på onsdagarna. För då redaktionen samlas ju bara en gång i veckan nu. Så ja, för att, du känner till, du har delat ut ett av dina egna priser, guldhunden, till tidningen. Ja, det är inte mitt eget pris, alltså, utan det är Lars Vilks-kommittén som ju ordnar föreläsningar för mig i Danmark. Va? Och de ville att man skulle instifta ett pris för yttrandefriheten. Och min uppgift var att överlämna priset och att utföra det. Va? Och det blev då guldhunden, alltså rondellhunden i guld. Alltså. Och Charlie Hebdo fick ju det priset. Vilken var din uppfattning om Charlie Hebdo som tidning och deras position i debatten? De tar ju liksom allting rakt av. Alltså att, här, vi gör inga undantag. Vi kör liksom i alla riktningar. Alltså det är en klassisk tidning där som inte tänker på det där med att vi får börja relativisera saker och ting och här får vi kanske göra ett undantag. Och, de drar rakt över på sitt sätt. Va? Och, det som jag berättade var ju att vi har inte många problem. Så det är mest katolikerna som gnäller på oss. Alltså det, annars så fungerar det bra. Fick du uppfattningen om att de var rädda för den här typen av attentat som har inträffat? Nej, eller att alls. De var oroliga inte, för att nej. Mista livet? Nej, inte alls. Nej då, alltså, jag tror alltså att han hamnade i det som jag tror man kan hamna i när man är utsatt att ett lugn sänker sig över scen. Va? Och det händer ingenting. Man får inga hot. Alltså det finns några skriftliga och alltså, sms och allt möjligt hot. Jag har ju en stor samling av det. Va? Och i början så tar man det på förfärligt allvar. Alltså, tills man förstår ju att så länge man får in saker och ting i maskinen så händer ingenting. Ju. Men sen kommer det stora lugnet. Alltså. Man tänker, ja, kanske det är slut över. Det verkar ju som att det aldrig kommer att hända någonting. Och så kommer då överraskningen alltså, att det var inte alls så. Va? Därför att de som verkligen vill någonting skickade ögon och meddelande om saker och ting. Mm. Blir du rädd när det här inträffar? Nej, jag har ju ett skydd. Och det är väldigt professionellt. Som jag har kunnat uppfatta sakerna alltså, så var det lite klackspark över skyddet i Charlie Hebdo. Alltså, man kan mycket väl tänka sig att du markerar, du sätter ett par poliskonstaplar på redaktionen och det är avskräckande. Man vet om att de finns där och de är där ju. Och de är väl beväpnade också. Och så tänker man att ja, det kommer ju att hindra folk att gå dit. Men de som verkligen vill, alltså, lite proffs, kan ju då säga att det här är ju ganska tunt. Så att det kan man ju slå ut på nolltid. Och så pang va. Yeah. Du provocerade själv 2007 och 2010 och hamnat på något som kallas för en dödslista. Ja. Hur tänker du kring det du gjorde då och följderna? Ja, det är ju lärorikt exempel på hur en spridning äger rum. Därför att det är många som tror att så fort man gör någonting så blir det en väldig massa reaktioner på det. Det blir det inte. Va? Normalt sett så bara försvinner det. Men det här är också en matematisk strategi också, att man ska inte ha för många mål. Va? Har du för många mål så har du inga mål. Vem pratar du om nu? Om... Så du blev ändå en av de utvalda helt enkelt? Ja, man blir utvald liksom, av de som siktar på en. Va? Och det ska inte finnas för många. Va? Och de isoleras då och så skrämmer man bort resten. Ja. Mm. Vad hade du för mål när du... tillverkade din Ja, det var ju ganska blygsamma mål. Alltså, eftersom jag mest gjorde en sak som jag trodde jag skulle kunna ha en mening i konstvärlden. För det här var ju liksom en lite specialiserad utställning.
utanför Karlstad. Vem skulle bry sig om det? Va? Men alltså konstvärlden hade ju... ena sidan har man sagt liksom att allt är gjort. Ingenting kan längre provocera. Alla gränser är passerade. Men så hade man ju det här problemet med islamska auktoriteter. Alltså att det fick man inte röra vid. Va? Det var ju liksom ett hyckleri då. Va? Så jag gjorde ju den här hunden där. Va? Visade liksom att det finns en del... det finns en del gränsfall kvar. Va? Men den här liksom slank ju ur konstvärlden. Va? Och det var ju det att den publicerades i andra medier. Men hur ser du på det idag? Alltså, de valde, som, om man går på din linje, ut dig och dina, ditt konstverk som en provokation som har hamnat i fokus. Mm. Du står på dödslistan. Och det blev en enorm debatt runt om i hela världen också, där många upplevde att du hade begått ett övergrepp också, så att säga. Ja. Men tycker du att det finns en större pragmatism idag hur man hanterar det här än vad det fanns när du gjorde det här? Förstår du vad jag menar? Att man är mer hänsynstagande, mer kanske... Jo, det är klart. Man är ju det. Ja. Mm. Idag skulle ju... det är omöjligt att publicera min rodellhund idag. Alltså. Den kan inte visas här i TV4. Alltså. Så det är den här. Alltså. Det kan inte ens göra. Så att man har ju kommit fram dit att religiösa auktoriteter, alltså det finns ett undantag och det håller man ganska styrt på. Så det är ju den utveckling jag har fått. Och den har ju blivit ännu mer förstärkt nu, för att vem vågar? Nu är det ju det här med vågar. Alltså, man kan säga så på TV4 att ja, vi skulle gärna göra det, men vi måste tänka på vår personal. Alltså, de måste känna sig säkra här. Men finns det en poäng i att man i sådana fall också kanske tänker på målet att skapa ett mångkulturellt samhälle, ett pluralistiskt samhälle där vi kan leva sida vid sida, och att man måste vara lite mer pragmatisk i vägen dit? Ja, man kan ju säga så här, alltså, ska man få göra satir och förlöjligande av Stalin och Lenin, alltså, eller tänka på ledsna kommunister, alltså, de är ju också en del av kulturen. Alltså. Ska du börja ta hänsyn till alla som kan bli ledsna? Och du kan ha alltså förfärliga auktoriteter, alltså, som står för de mest besynliga idéer. Alltså, de ska undantas därför att någon känner starkt för det, va? Alltså jag ser bara det som en ren förfallande dumhet. Alltså att auktoriteter som står för saker och ting som har alltså då betydelse för det sociala och politiska, och som man har alla anledningar till ifrågasätta, alltså ska ju inte komma undan. Ångrar du att du har försatt dig i det här läget? Man tittar på till exempel den italienska författaren som skrev om maffian, som har ångrat att han gav sig in i det, för att hans liv nu sker under livvaktsskydd. Och det gör ju ditt också faktiskt. Alltså jag har ju den uppfattningen, om man är konstnär alltså och är intresserad av att pressa gränser, alltså, så finns det inte något sånt som man ångrar sig, för då kan man måla blommor istället. Alltså det finns det alternativet. Alltså. Så jag ångrar ingenting. Tack så mycket, Lars, för att du kom hit den här morgonen.